Ja, då förstår ni av de där bilderna av glädje, rusiga AIK-are att matchen är slut och den slutade med AIK-vinst 3-0. Helt välförtjänt kan man säga efter den här matchen. Det låste sig lite grann, men de gjorde en jättefin insats, våra tjejer. Och det är klart att vi ska applådera dem, applådera varandra. Och tacka hela vägen. Bra kämpat. Ja, det var en jättefin turnering och en fin final. Jag har fått... Tack så mycket. Då blir det väl en vågen, hoppas vi ändå, va? Jag hoppas på en vågen ändå. Jaha, absolut. Ja, absolut. Måste vi ha den sista... Ja, man får torka tårarna och så försöka att, för det är ju ändå så att vi har gjort en fantastisk turnering. Vi, ja det har vi väl gjort. Alla har ju kämpat och stöttat. Så där ja. Bra kämpat! Bra! Gud vad bra kämpat hörni.